Och jag tänker, Joel, att vi börjar med ditt första aktietips, BTS. Du får berätta. Ja, kul. Ett riktigt dåligt bolag på Stockholmsbörsen som egentligen inte så många känner igen. Konsultbolag. Och det BTS gör är att de kommer in efter egentligen strategikonsulterna. Först kommer McKinsey in och hjälper bolaget med strategi och liknande. Men sen måste de exekvera på strategin. Och det är där BTS har sin specialitet och egentligen enda bolaget i världen som fokuserar på det. Så att de gör egentligen simuleringar och hjälper personalen, så att de är personalfokuserade. Att egentligen kanske förändra kultur eller att börja fokusera på vinst och liknande. 50% av omsättningen idag är USA, men de har även kontor egentligen runt om i hela världen. Och det är jättebra egentligen, för att då kan de hjälpa globala företag och leverera samma typer av simuleringar i alla olika städer. För att behöver ett bolag fokusera på vinst i USA, men då kanske de ska göra det i Asien också. Det är en väldigt stor uppsida. Kollar man historiskt har de ungefär vuxit sin försäljningstillväxt med 14% per år. Även vinsten växer lika mycket. Kommer ut kassaflöde. I det här liksom läget vi befinner oss nu. De har även väldigt stark pricing power. De har inte haft några problem alls att skjuta vidare egentligen löneförhöjningar till sina kunder. Då det har varit inflation ganska länge i USA. Och det här får vi betala 18 gånger för. Då ska vi ha med tanke att i Q1 växte de 21% organiskt. Och det är för att jättemånga bolag nu är i stora omställningsresor efter covid. Så att man kanske behöver ändra affärsmodell och då tar man hjälp av BTS. Men även liksom, bolag nu måste börja fokusera på lönsamhet. Och det är ju egentligen ett kulturarbete. Och där kommer även BTS in och det kommer att driva efterfrågan. Så att caset i BTS, det är inte att de ska göra någonting annorlunda. Utan de ska fortsätta exekvera som de har gjort historiskt. De har ju dock gjort någonting väldigt annorlunda. Byter ut vdn. Vad säger du om den nya vdn? Kan hon föra bolaget framåt? Det, absolut. Hon har faktiskt varit affärsområdeschef för USA, Jessica, heter hon, sedan 2016. Så att det är ingen ny person i bolaget. Men något som är även väldigt imponerande med BTS det är att de hade ett fysiskt erbjudande innan covid kom. Och ha ett fysiskt erbjudande under covid, det var inte jättekul. De ställer om hela affärsmodellen så att de kan leverera det digitalt. Så att ut nu ur covid, då kommer de med ett digitalt erbjudande, ett fysiskt erbjudande. Och högre marginal och högre omsättning. Så att de står väldigt väl rustade för framtiden. Och Henrik Ekelund lämnar inte helt heller. Han kliver in som styrelseordförande. Så han är fortsatt med på resan och bolagets största aktieägare. Ja, känns lite tryggt det kanske. Men ja, då har vi avklarat första tipset för idag. Det riktar mig mot dig nu, Petter. Vi ska få ett norskt bolag nu, Crayon. Crayon. Där har vi också ett mjukvarurelaterat bolag, en världsledare inom sin nisch. Bolaget sysslar, det är också konsultverksamhet men också en mjukvaruoptimeringsverksamhet. Bolaget jobbar med att liksom för stora bolag, jättebolag, optimera deras cloudlösningar och mjukvaru. Liksom bibliotek. Liksom. Har du ett bolag med 100 000 anställda, du kommer att betala för mycket för olika typer av licenser, om det är Microsoft eller vad det nu må vara. Det har de en mjukvara för och konsulter för. Och liksom generellt lyckas de hjälpa sina kunder att få ner sin spend på allt vad det gäller mjukvara med 10-15%. En stor liksom, effektiviseringsvinst för kunderna. Då. Det här bolaget det började i Norden och har gått de senaste åren gör en internationaliseringsresa med att gå ut i världen i både Europa och USA där det här konceptet tas väldigt väl emot där de följer med sina kunder ut. Väldigt, väldigt fin historik av tillväxt. Den nordiska marknaden då, där man är liksom, har funnits länge, där har man otroligt fina marginaler som ligger någonstans upp mot 30-35%. Och man ser i de här marknaderna där man har expanderat in i att marginalen rör sig uppåt mot de här nivåerna vi har sett i Norden. Så att vi har ett case, ett marginalexpansionscase med väldigt, väldigt bra tillväxt då. Som man får betala någonstans 10-11 gånger EBITDA nästa år, vilket känns ganska billigt för ett tillväxtcase som det här är då. Mm. Så att en norsk mjukvara liksom optimerar där ute som gör det väldigt bra. Jag tycker det är ett bra långsiktigt bolag att ha i portföljen och liksom veta att det här kommer att få tillväxt och vi får det till en väldigt bra värdering idag.
Mjukvarubolag, känns som att det finns ganska många sådana, eller hur ser konkurrensen ut? Ja, men grejen är att de lever på att distribuera. De är ju Microsofts största, en av de största distributörerna, Microsofts mjukvara. Nu kom en vinstvarning från Microsoft igår, då, det var dumt. Men de lever på att distribuera Microsoft eller Google eller liksom IBM, liksom olika typer av mjukvara. Microsoft är en av de större. Så att där tar de en katt på den och växer liksom med att faktiskt liksom många av de här mjukvarubolagens, deras expansionsstrategi är att leva på de här partnerna, och Crayon är en väldigt, väldigt stor partner till och distributör. Mm. Nu ska det handla om ett bolag som man en trogen börsordet tittare kanske känner igen, för att det är ju ett case som du har med dig förut, Petter, och som nu du, Joel, har med dig, QT. Ja. Superspännande bolag, och jag kände liksom efter när det har gått ner 40% i år, så att det är ett superintressant läge. Qt, det kanske man inte känner igen, men man känner igen programmeringsspråken Java, HTML eller Python. Så Qt är ett programmeringsspråk i grunden. Så väldigt förenklat, när du kodar en bildskärm, då använder du Qt som en bas för att koda din bildskärm. Så har man kört kanske en Mercedes-bil, så ser man att de har ett väldigt intressant infotainment-system med bildskärmarna. De använder Qt för att bygga. Eller liksom en tvättmaskin, bildskärm. Kaffebryggare, bildskärm. Så att man använder Qts mjukvara för att bygga de här bildskärmarna. Och bildskärmar generellt, det är ju någonting som växer extremt mycket tillsammans med uppkopplade enheter. Det är höga tvåsiffriga tal, det växer per år antalet enheter. Men det absolut intressanta i Qt, det är liksom hur de tjänar pengar. Det är egentligen två intäktsströmmar. Först när en utvecklare behöver sitta och använda och koda fram på kanske Mercedes, då betalar de 8000 euro till Qt. Men då tar det ett tag att koda fram egentligen den här skärmen som ska användas i bilen. Men sen, för varje bil Mercedes säljer, ja, men då får Qt ytterligare en intäkt. Så idag står 80% av intäkterna, det är egentligen så här licenser bara för att använda mjukvaran. Och 20% av intäkterna är egentligen försäljning av små produkter som har Qts mjukvara. Men väldigt många håller på att utveckla grejer just nu med Qts mjukvara. Så att de här 20% de kommer öka ännu mer. Och sen har du egentligen en 100% bruttomarginal där. Så att det trillar ju rakt ner. De växer ungefär 30-45% per år organiskt. Vinsten växer ännu mer. Så att det är en fantastisk tillväxt. Så självklart får du betala lite mer för det här. Så att tror vi på estimaten, då betalar du ungefär 30 gånger vinsten nästa år. Och det är inte jättebilligt, och resan framöver kommer inte vara spikrak. Det är bara att kolla på i år. Men det är absolut en aktie man ska lägga i byrålådan på de här nivåerna, tycker jag. Inte jättebilligt, säger du. Sist du var sa du att det var svindyrt. Nej, men det var svindyrt. Nu har det kommit ner sig lite, men är det en bättre, mer rimlig värdering nu? Ja, men det är det. Alltså, ja, det som sagt, alltså vinstnivåerna och vinstförväntningarna ligger kvar där ute, mm, samtidigt som kursen har kommit ner. Så det är klart det är billigare när det var svindyrt för 6 månader sedan. Då. Men jag tror att man har en ganska bra möjlighet också med tanke på, som du var inne på, att rapporten var, den togs inte emot så där jätteväl. Då, där bolaget investerar i faktiskt att i säljorganisation, och liksom gjorde en liten besvikelse på marginalen mot vad marknaden förväntar sig. Det är inte marginalen att titta på. Bolaget tar in folk för att kunna expandera det här vidare. Liksom. Ja. Och det kommer förmodligen visa sig framåt. Det kommer fortsatt vara liksom något kvartal där de anställer mycket folk, eller som det är nu, det har inte sålts lika mycket bilar. Då har de inte fått lika mycket liksom intäkter för sig varje såld bil. Så det kommer gå så. Men så länge de fortsätter takta på och folk fortsätter använda Qts mjukvara. Det är bara att gå in och kolla på LinkedIn och skriva liksom folk som söker folk med Qt liksom erfarenhet. Extremt många. Jag tror att 1700 annonser ute på LinkedIn just nu. Det är allt från Google, Amazon, Schneider. Så att det blir en liksom ledande plattform för den här typen av utveckling. Det är det som är jätteintressant. Mm. Ja, något att lägga i byrålådan då, med andra ord. Det blev dags för ditt andra case, Petter. Hexpool, du får ge oss hisspitchen. Ja, nej, men det här har vi liksom ett bolag som är mer för den här miljön vi är inne i idag. Liksom. Lite mer av en back i portföljen. Liksom. Gummiblandningar mot industriella kunder, är det liksom, låter det som en bra grej i den här miljön när vi snackar recession och sådär. Men grejen är att det här är extremt billigt har det blivit, Hexpool, de senaste
åren faktiskt. Det kom ju från att en guldgris för 6-7 år sedan med Jerry Brunstam som var ute och gjorde förvärv och konsoliderade i hela världen. Och sen gick man in i väggen. Liksom. Nu har i sig Jerry Brunstam kommit tillbaka, men man har byggt en plattform med presence både i Europa och i Nordamerika, men det är ledande liksom. Och i en sån här värld vi lever nu, där vi ska ha mer nersourcing, så kan de erbjuda sina gummiblandningar till liksom industriella kunder i hela världen. Det här har varit ett automotive exponeringscase. Det ser man i multippen. Liksom det här värderas någonstans EV/EBIT 10-11. Liksom det är billigt. Men tittar man framåt då, så har man en balansräkning som är extremt stark. Man har en ambition att fortsätta konsolidera marknaden och förvärva sig bort från det här automotive-beroendet, vilket borde kunna lyfta multiplen över tid. Du har en free cash flow-generering i det här bolaget som är väldigt, väldigt stark, så att du får en free cash flow-yield på 6-7% idag, vilket känns som en ganska bra kudde att ha med sig i en portfölj. Så att det här är inget bolag som kommer vara högst upp i topp 10-listan över avkastning, men jag tror att det är en ganska bra defensiv placering att äga i en portfölj idag. Det är därför jag har med det som ett komplement till allt annat rock'n'roll som vi ska prata om sen. Det är dock ingen nyhet att fordonsindustrin har och har haft lite kämpigt och sådär, och även underleverantörerna. Men är det här ett bolag som kan gynnas av den här debatten om att man flyttar hem produktionen? Absolut, nej men verkligen. För det här är ju lokal business. Den här gummiblandningsindustrin är ju väldigt lokal, och Hexpol är en av de större i världen, så att de har ju sina tentakler ute där bolagen finns. Så de kan gynnas av detta. Sen är ju de gynnas ju också av den här strukturella omställningen som bilindustrin gör också mot el och elbilar. Så att det finns kanske strukturell tillväxt även inom automotive som är intressant. Men det intressanta är ju allt som man gör utanför, inom medical och andra typer av industrier som kanske växer snabbare än automotive. Och att man får bort det där beroendet över tid. Och det kommer att ta tid, men det kommer att ske. Intressant. Vi har kommit fram till ditt sista case, Joel, innan det är dags att korta Lagercrantz. Du får berätta vad du gillar. Ja, men jag tycker bara att egentligen med höjda räntor och liknande är det mycket prat om att nu ska man inte ha serieförvärvare och compounders. Och om man bara tar ett exempel, Storskogen växte sin EBITDA med 100% det här kvartalet. Vinsten växte 0%. Kassaflödet var som en dålig skräckfilm. Men kollar vi istället på Lagercrantz. Under Q1, de växer EBITDA med 38%. Vinst per aktie, upp 38%. Kassaflödet är bra. Avkastning på investerat kapital, jättefint. Avkastning på rörelsekapitalet, bra också. Så att de har de finansiella metrics. Och det viktiga är att de är självförsörjande. Så de är inte beroende av kapitalmarknaden och plocka in pengar för att göra förvärv. De har även de har möjlighet själv att driva organiska tillväxten i bolaget, alltså underliggande bolagen. Så att i grunden var det en handelskoncern, men de har mer och mer gått över till att ha egna produkter. Så då har 70% av Lagercrantz egna produkter. Det här har drivit deras bruttomarginal, och då har de fått den operationella hävstången. Det de har haft emot sig lite historiskt är att organiska tillväxten har varit kanske lite låg jämfört med de andra. Men den förväntas öka upp nu, för att kollar man underliggande så är det nischade högmarginalsbolag som absolut har en bra tillväxtmöjlighet framöver. Man kanske är lite rädd för supply chain problem som alla varit egentligen under hela 2021. Men då ska man veta att Lagercrantz är experter på att sourca. Så att om något bolag ska klara av att sourca produkter, då är det ju dem. Mm. Så jag tycker att Lagercrantz får ett bolag med fantastiskt fina metrics, återinvesteringsförmåga, bra kassaflöde som kan fokusera på organisk tillväxt. Och du kan räkna hem det på nuvarande värderingen, vilket är 20 gånger earnings. Kan vi stanna kvar lite vid värderingen, för den har kommit ner lite, men var ju en av de som såg värderingen stiga kraftigt under fjolåret. Vad är en rimlig värdering tycker du på Lagercrantz och liknande peers? Ja, men om vi börjar med att kolla, det får vi kolla på, men hur mycket kan de växa utan att ta hjälp av kapitalmarknaden? Kollar vi på vissa bolag som jag kanske nämnde, Storskogen som jag nämnde tidigare, men där är väl en sak i affärsmodellen, och det är förvärv, och kan de inte göra det, då blir det ju svettigt, och då har vi fått se på aktiekursen i år. Kollar vi på Lagercrantz så är det ju faktiskt bra grejer underliggande. Sen har det även vissa nischsektorer, Electrify, en del som jobbar med elektrifieringsdelen, där du har en underliggande organisk tillväxt framöver.
Så att värderingsmässigt, liksom självklart kommer den gå upp och ner. Vi har fått se alla multiplar egentligen på börsen gå ner i år. Men på 20 gånger ebitda så kan du räkna hem det. För att om vi kollar historiskt har de vuxit vinsten 15% per år, om inte lite mer. Och det bör de utan problem kunna lyckas framöver också, bara med eget kassaflöde. Ja, vi ska gå vidare till ännu ett case som jag tror att man kanske känner igen om man tittade sist ni var här. Kanske ska nämna det att ni har jobbat ihop tidigare, så att det kan vara därför som ni gillar samma bolag. Kan vara Medtech? Ja. Dansk Medtech. Dansk Medtech, ja. Vi har pratat om den tidigare och den har också blivit billigare sen vi var här sist. Jag tycker det är värt att ha en push på den igen av skälet att liksom, det här är ett. Sen vi var här sist har de positivt vinstvarnat 2 gånger, tror jag. Fyra, ja, du ser. Så här har vi ett bolag i den, liksom, det vi har pratat om tidigare, liksom ett bolag där vinsten faktiskt fortsätter och aktiekursen har kommit ner, så vi får en värderingskontraktion. Men caset, om vi ska refresha det, så handlar det om, det är ju säljräknare och man ställer ut en maskin och sen så ska man leva på att sälja väldigt hög marginal sådana konsumtionsvaror då, som är till den här maskinen. Och det här går då in i immunterapi, och immunterapi som behandlingsform av cancer, det är ju någonting som förväntas växa väldigt mycket. Det är väldigt mycket projekt som är på gång inom en immunterapi. Det är några som är på plats, men framförallt är det många som kommer, och Chemometrics produkter då är indesignade i behandlingsformen, vilket gör att liksom när och om det här sker, och det spelar inte riktigt så stor roll vilken av de här olika projekten och hundratals olika immunprojekten som slår in, Chemometrics kommer att vara en del av den marknaden när det händer då. Så att vi har ett bolag som har en fin finansiell historik, en otrolig liksom historik också av att liksom positivt vinstvarna, men framförallt så ligger tillväxten framför dem då. Och här har vi en dyr multipel igen då. Jag vet inte vad den var sist när du var här, var den 85 gånger vinsten då? You pay peanuts, you get money. Ja, och idag har ju den halkat ner då när kursen är ner, eller 40% som vi var här sist då. 56 gånger på estimaten i juni. 56, ja. Dyrt. Men det är ju om man tittar liksom ett år framåt. Det här bolaget skulle titta på 3, 4, 5 år framåt. Åker ut till månaden och liksom behöver liksom lämna kvar en aktie och komma tillbaka om 3 år, då är det här en av dem, tror jag. Den kommer vara större. Liksom. Men det är dyrt. Det är fortfarande svindyrt liksom, i en sån här marknad. Men det är för bra tillväxt. Liksom. Och för bra liksom, en världsledare som är exponerad mot en slutmarknad som kommer växa något brutalt framöver. Liksom. Mm. Ja, en dyr aktie som ni båda tycker om då, helt enkelt. Nu har vi